Kära publik, välkomna till Alias teatern. Välkomna till Sundbybergs folkhögskolas sång- och teaterlinjes föreställning Bakom gardinen. Och hörni, är det inte helt fantastiskt att vi sitter här i det här rummet och får delta i någonting som är kultur? På riktigt, i rummet, det som händer nu. Får jag höra ett vårjubel över detta? Hur 8 personer kan låta som 50, det är helt fantastiskt. Och bara lite kort då, vi befinner oss på Alias teatern, en scen för latinamerikansk kultur i Stockholm. Vi har också samarbete med en eminent orkester och den heter Johan Mörk och kärleken. Och ni där ute som sitter och tittar på oss. Känn att vi delar med oss av den här känslan som de här unga människorna här bakom. De har skrivit den här föreställningen tillsammans med sin teaterlärare Ulrika Ellemark. Och nu brinner de att få komma in och presentera det här för er. Och men det är väl ingen idé att jag står här. Jag vill bara att ni liksom, ni kan väl vinka lite till dem ni inte har träffat förut i lokalen. Vinka lite så här. Precis. Bra. Och kultur, det är ju fest. Så att vi ska bjuda på en musikalfest här nu då. Och då får jag höra hur det låter och om ni hör, hör eller ser någonting som ni tycker jättemycket om. Vi räknar ner. 5, 4, 3, 2, 1. Kör! Undertecknad bestämmer härmed att all min kvarlåtenskap med full äganderätt tillfaller nedan angivna. Detta är min yttersta vilja att familjens teater ska tilldelas min son, Jacques de la Gardie. Fan, farsan, det hade räckt med Porsche. Behöver inte teatern också? Ja, men... visste att jag inte tyckte om klassisk teater, så jag vet inte vad du väntar dig. Så vill de ha en ny pitch redan imorgon. Hoppas du kan få dig gott skratt åtminstone.
Men såklart! Hur kunde jag inte tänka på det tidigare? Nej, men det är magiskt, det är flashigt, ståtligt och... Det är en musikal. En musikal. Och inget är så vackert som en musikal. Med sång och dans och sen romans. Och med en musikal så kan vi ha en chans. Starka ljus, fullt av hus. På stan sitter en kväll och ni vill ha kul. Du är ute med någon som vill ha under på och utan något strul. Visst kan man se en tragedi, men skoj är långt ifrån. Eller någon grekisk poesi, en mamma har sex med sin son. Man kan välja ett drama fyllt av sorg och tumult. Eller så har man kul och ser något lättsamt mindre ansvarsfullt. Man ser en musikal, en musikal, en välkomnande för er alla musikal. Och ni rycks med i vår kabaré tills inget annat funkar än att bara le. Oas i extas och där till publikens applåder. Drömmar blir till om du kan få till en musikal. Någon gör dig lycklig, någon gör dig less. Det finns både större och små. Någon är för lång, en del har bara sång. I viss musikal sägs det inte ett ord. Vänta, ingen pratar. Ni hörde rätt, ingen pratar. All dialog sjungs med ett väldigt dramatiskt styrsätt. Vänta, faktiskt? Jo, faktiskt. Det är alltså ingen som... Ingen talar. Och ofta så stannar de kvar på en ton under en väldigt lång period. För att när de väl byter så märks det. Och det är tänkt att skapa en dramatisk känsla. Men mestadels så sitter man bara där och undrar, varför kan de inte prata? Det låter miserabelt. Jag tror det uttalas miserabelt. Folk tycker om sånt. Nej, de älskar det! Och varför skulle de inte? För allt eftersom finns ingenting som en musikal. Så förstår ni nu, vi gör en musikal. En musikal. För vad kan vara bättre än en musikal? Med sång och dans och sen romans. Och med en musikal så kan vi ha en chans. Oas i extas och där till publikens applåder. Och av någon oförklarlig anledning så blir publiken så glad när vi sparkar ut på samma takt och står så vackert på rad. Och sen så har vi gjort en musikal. En musikal. En la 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 palusikal. En vräkig spil och ett sådligt spil. Ett läckert band och sen så grann så lovar vi. På min själ utan gär att vi har oss en pärla. Lita på mig. Ingen kan säga nej till en turné, kvalitet, succé, musikal. En succé, musikal.
mig, men ni fattar ju inte. Musikalen behöver livas upp, få testa någonting nytt. I flera generationer så har vi gjort Hamlet och Romeo och Julia gång på gång. Är det inte på tiden att vi gör någonting annat? Teatern, Jack. Ja, men ska vi aldrig våga vara annorlunda? Om man inte riskerar någonting så kommer man ingen vart här i livet. Ja, men helt rätt, Jack. Följ din dröm. Det är den sanna vägen. Ja, jag tycker att det är en lysande idé. Men hur ska vi göra det rent praktiskt? Vad ska vi lägga fokus på? Kan vi verkligen få ihop ett passande ensemble? Men du ska alltid vara så noga, Flör. Ja, men någon måste väl vara det. Ja, men lita på Jacks vision. Det kommer bli magiskt. Och varför inte ha en öppen audition? Där kan vi hitta unika talanger. Fast jag tycker att flashfrågor är väldigt relevanta. Det är ett helt nytt ämne för oss. Hur kan vi veta att det blir bra, att vi får publiken med oss? Att det Kim, liksom... hellre låter jag teatern gå under än att se den förgås i sin enformighet. Nu är det faktiskt äntligen min tur att bestämma vad som ska stå på programmet. Och jag har ingen lust att göra samma sak som mina föräldrar och som mina farföräldrar. Och som mina farfars föräldrar redan har gjort 100 gånger om. Okej, vi förstår. Men kan du förklara? Hur ser det ut i detalj? Jag tänker mig en show med musikaliska nummer, koreograferad dans, karaktärer som brister ut i sång. Det är ståtligt, showigt, flashigt, kort sagt, en musikal. Underbart! Hej, jag heter Tova! Och mitt namn är Tim. Jag är Jonna! Maria! Och jag heter William! Tja, jag heter Molly! Och mitt namn är Hanna. Jag är Jenny. Jag är Tess! Låt oss visa vad vi går för! Audition är vår chans att visa vad vi kan. Vi svänger till musiken, vi kan ju alla stegen. Hitta fokus nu, shit jag gjorde fel. Hoppas ingen såg, jag vill gärna vara med. Musiken är så skön och bättre kan det bli. Det betyder så mycket, ett startskott i branschen. Hitta fokus nu, oj ett fel igen. Vi vill jättegärna vara med. Men musik all, alltså vadå, det heter ju pasta all dente. De kan ju inte skriva musik all och sen inte skriva vad den är all av, eller? Jag tror att det står musikal. Ja, sjukast jag hört. Det är typ 2 ord i 1 ord. Ja, jag antar det. Egentligen är det väl typ 3 ord. Dans, musik och teater. Ja, det var det vi gjorde. Ja. Varför är du här om du inte ens vet vad du gjort audition till? Det är ganska kul faktiskt. Jag bara hamnade här. Jag skulle egentligen på jobbintervju och sen råkar lilla jag gå in i fel byggnad. Och sen står jag här med folk som dansar och sjunger, men det känns ändå rätt okej. Alltså vi har en del kultur i familjen. Min syster jobbar som soufflé. Va? Soufflé? Ja. Någonting säger mig att du inte riktigt har planerat det här överhuvudtaget. Nej,
Men det är typ det konstigaste jag har varit med om. Och jag har varit surfinstruktör åt Glenn Hussein när han fyllde 60. Men det där tar nog fan priset alltså. Ja, det var rätt konstigt. Visst, jag har ju gjort en del auditions förut, men det här var nog den konstigaste jag varit på. Jag tycker däremot att regissören, Jack hette han va? Mm. Han hade grymt bra idéer. Han borde verkligen läsa ett manifest för teatern. Själv har jag ju läst den typ 30 gånger. Den har jag inte hört talas om. Alltså, jag läser inte så mycket sci-fi. Men får jag fråga varför jag har läst den 30 gånger? Vänta lite. Den handlar inte om rymden. Den handlar om teater. Och jag har läst den för att jag verkligen vill ha det här jobbet. Jag älskar hela konceptet. Att stå upp för sina idéer. Att skaka om samhället. Att blanda konstformer och genrer. Det är så nytänkande. Folk säger till mig hela tiden att Jonna, den här branschen är tuff. Nästan som att de tror att jag inte skulle klara av det. Det här är min chans att bevisa att jag kan. Men skaka om samhället, hur menar du nu? Oj. Det här är verkligen nytt för dig. Ja, men efter vår obduktion. Va? Efter vår obduktion. Obduktionen. Menar du audition? Ja, efter vår audition. Så känns det på något konstigt sätt rätt. Alltså jag får alltid höra att jag är en drömmare. Att jag liksom flaxar runt för mycket. Men jag kan inte hjälpa det. När något känns rätt, då känner jag det i hela kroppen. Ja, välkommen hit. Jag vill ut i världen, vill se allt jag inte sett. Vet alltid när någonting känns rätt. Vill vidga mina vyer, testa lyckan, ta en chans. Jag kanske reser bort någonstans. Jag svävar högt och tittar ut. Känns som jag drömmer. Så många platser som jag aldrig sett förut. Tog ett flyg till Sydney, titta där ett operahus, en solnedgång vid Byron Bay. Läste att en etta fanns att hyra en våning upp, hur kan jag någonsin tacka nej? Men jag blev kär, det gick så där. Och allt det tog, det var ett steg. Nu är jag här. Vad spännande det är. Vem bryr sig vad man har? Vill visa vad jag har att ge. Lev här och nu. Sluta blicka bak. Man måste våga trampa snett ibland. Jag vill ut i världen, det går aldrig enligt plan. Men det är lugnt, för jag är van. De säger test, du borde backa. Skaffa dig ett liv, men snälla, skaffa perspektiv. Måste man alltid passa in? Som fiskar i stim. Sikta högt, jag tror på dig. Följ drömmen din. Man är den man är. Och jag vill flänga runt och skratta och se vad livet lär. Så kom igen. För mig är det glasklart. Man måste våga trampa snett ibland. Det är då ens väg blir rak.
Australien. Var så snabb! Oh my god! Förlåt, pratar du med mig? Ja. Ja, Gud har alltid hjälpt mig. Men han älskar ju oss alla. Så. Jag tror inte på Gud. Då har du bara inte öppnat upp dig för hans kärlek än. Jag tror det är bättre att du slutar skämta och börjar be istället. Igen. Alltså, jag har ingen aning om vad jag gör här. Alltså, min lilla syra bad mig att söka, men alltså, jag tycker det här är så läskigt. Ja, skådespeleria är ju kanske inte för alla. Ja, nej. Jaha, men vad är din styrka då? Jag? Ja. Jag kan göra allt. Jag kan sjunga och dansa, spela teater. Wow. Alltså, vad har du lärt dig allt det? Jag är en naturbegåvning. Verkligen? Ja. Wow, men vilka produktioner har du varit med er? Gud, det är så mycket på G. Jag kan inte liksom... Ja, men är det film, teater, musik? Ja, just nu har jag faktiskt ett jobb på Oscarsteatern. Nej. Va? Skulle du kunna fixa en praktikplats åt mig? Ja. Okay. Kul för dig. Gud, alltså jag har alltid velat stå på scen. Ja, men då är det jättebra att du är här. Ja, lite läskigt sådär, men... Ja. Vet du vad min mamma alltid brukar säga? Friskt vågat, hälften vunnet. Hm. Sant. De fick ett fint intryck av mig, att de åtminstone kommer ihåg mig. Det känns bara som att jag alltid glöms bort. Det var faktiskt en sak som alltid brukade hända på Stockholms Performing Arts School. De trodde alltid att jag var vaktmästare när jag klev upp på scenen. Oj. Ja. Men är du nöjd? Alltså, jag gjorde ju mitt bästa. Men jag vet inte. Det känns bara som att det inte räcker. Oh, nej, men säg inte så. Du får hård mot dig själv. Kanske, men... Har vi träffats förut? För du ser jättebekant ut. Gått på samma skola kanske? Mm, nej, det tror jag. Vänta. Nej. Du måste skämta med mig. Skojar du? Det är du som spelade Lottie när du var ett barn. Ah. Jag älskade den showen. Jag såg den på Broadway typ 3 gånger. Kommer du ihåg den där scenen när du hade en nästuk och du snöt dig och sen så kastade ut den mot publiken och så var det någon som fångade den? Det var jag som fångade den. Och jag har sparat den sen dess. Jag har med mig den på varje audition som en lycka omelett. Jag har faktiskt med mig den just nu. Bra. Du har ju inte ändå sett dugg sen den showen. Tack. Men vad gör du? Vad har du gjort de senaste 10 åren? Ja, nej men... Det är en lång story. Du, eftersom att du har varit på Broadway, kan inte du vara min coach? Jag tänkte, coach? Ja, men du har ju så mycket erfarenhet. Ja, men vad tycker vi om de 9 som är kvar? Ja du, det syns att de flesta är amatörer. Kanske, men det är väl ändå det vi vill ha, eller? Det vi vill ha? Det finns väl ingen som vill titta på en produktion med bara amatörer, eller? Ja, alltså... Ni vet att jag vill göra det här, men att ha professionella skådespelare skulle vara ett sak här i val. Ja, de vet vad de gör, man kan lita på dem, Jack. Ja, men det är väl just det, vi måste göra någonting nytt, våga utmana oss själva. Ja, men utmaning betyder inte upphovsigt. Du är inte orolig att vi kommer tappa publik eller så? Men hur många letar vi efter egentligen? Ja, men... 9 stycken. Ja, men då så. Då så?
Vadå då så? Ska vi verkligen nöja oss så lätt? Hon som kom sist, hon var rent katastrof. Klar? Då måste man lita på sin magkänsla. Då så, ni kan komma in. Så, ja, våga komma fram nu, det är inte farligt. Ja, vi bara tackar jättemycket för er tålamod och vi har ett beslut. Vi ser ett gäng talangfulla, unika människor här på vår scen. Det är nu ni har ett livschans att förverkliga er själva. Att vara med i en sån produktion kan vi ha mycket tid, engagemang och hårt arbete. Och vi behöver folk som vill satsa 100% för det här. Så om det är någon som har den lilla minsta tvivel, jag tror att det är nog bäst att han eller hon ska... Men med det sagt, vi bara säger att vi är 100% övertygade om vårt beslut att... Alla är med. Alltså ni alla är med. Grattis. Jag är bra. Okej allihopa, kom ihåg, vi börjar repa här klockan 8 imorgon. Yes. Hallå. Kom i tid. Tack. Okej. Hur är det med dig då? Nej men alltså, jag kan inte vara med. Jag kan inte tiga mycket för det här. Jo, du är jätteduktig. Det är klart du ska vara med. Tycker du? Ja, det är klart. Åh, herregud, jag måste smälta det här. Så, vad händer nu? Vi ska sätta upp en musikal. Den största musikalen i den här stan har sett! Men det tekniskt så börjar vi repa imorgon. Imorgon? Ja! Men jag tycker vi ska fira vårt ligga närmaste baren. Jag vet bästa stället, kom, det ligger hitåt. Okej. Fan, vänta, hörni, jag glömde en sak. Men ni kan gå i förväg. Det är stället med stora fönster, rosa gardiner. Det heter Beers and Tears. Och för att komma in måste ni säga cheers for years. Cheers for years! Cheers for years! Vad gör du här? Bonjour, bonjour, je m'appelle Seran. Vi har fan inte sett sen i somras ju. Jag vet. När kom du hem? Sist jag hörde från dig så lade du på en strand i Australien. Jo, men man blir ju trött av långa semestrar. Men det kan ju inte du veta, eller hur? Du är lika rolig i alla fall, min kära lilla syster. Låt mig gissa. Du saknade mig så himla mycket att du var bara tvungen att åka hem och söka jobb på min teater. Din teater? Men alltså, du vill bara soufflé, Fleur. Soufflör. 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 Inte soufflé. Ja. Och det är inte som du tror. Nej. Berätta. Du kommer skratta när du får höra det här. Alltså jag skulle egentligen på jobbintervju idag för Luftens hjältar, en resebyrå alltså. Och så råkar jag gå in i fel byggnad och hamnade här. Lägg av. Om du inte ser skillnaden mellan ett vanligt kontor och en teater, är det nog bäst att du reser bort igen. Till månen kanske? Alltså, jag har redan kollat, men det är alldeles för dyrt att åka till månen. Tess, snälla, det här betyder jättemycket för mig. Okay? Om vi lyckas med den här föreställningen kan det öppna jättemånga dörrar. Ja, men snälla, sabba inte det här för mig. Jag ber dig. Men jag fattar det. Jag kommer göra mitt bästa. Det kommer bli asschysst. Det kommer bli så här typ, sisters reunited at last. Wow. Tess. Fattar du inte? Jag vill inte ha det här. Men Fleur, alltså... Oh, gud, den här. Siltupé. Hej då! Ja. Voulez-vous? Okej, okay, men idag tänkte jag att vi kunde börja med... Hallå, har ni sett vad som står i tidningen, eller?
De sågar oss totalt och vi har inte ens satt upp vår första föreställningen. Lyssna bara på det här. Stadens äldsta teater som har ägts av familjen De la Gardi i närmare 4 generationer är på väg att slänga bort hela sin stolta tradition. Sonen, Jack De la Gardi, med flör, lyssna, verkar ytterst angelägen om att vanära våra kära kulturminnen. Den välrenommerade släkten skulle utan tvekan vända sig i sin grav om de hade vetskap om att deras enda barn planerat demolera deras familjearv utan minsta skam i kroppen. Jack De la Gardis så kallade teater har fullständigt tappat ansiktet och om denna misshandel av vårt hyllade kulturarv fortskrider kommer De la teaterns praktfulla glans vara ett minne blott. Får jag se den? Men det är kul hur kreativ hon kan vara. Speciellt när hon ska trycka ner andra. Naja, det är bara fortsätta om vi ska motbevisa dem, eller? Ja. Precis, vi kan skapa magi. Ja, jag håller med. Men det är inte känslor som ska skapa magi. Det är hårt arbete. Och vi verkligen borde sätta igång nu. Vi har en jättelång väg dit vi vill nå. Fast på riktigt, tänker ni inte ta det här på allvar? Nej. Kim, tro mig, det här är tomma ord från folk som är rädda för någonting nytt. När vi väl gör premiär så kommer till och med de här krönikörerna att gapa av undran. Eller så går vi bankrutt efter första föreställningen. Tänka om för tiden rinner ut, den kanske snart tar slut. Och jag vet att det vi bygger upp nu, det blir en dag det våra barn ska ha. Finns inget annat svar, frågorna som jag har. Finns inget annat svar, jag vill så gärna ha en tro på framtiden, en tro på sanningen, en tro på gemenskapen, någon gång, någonstans, någon dag. Säg mig och säg mig och säg mig och säg var vi står. Jag måste veta nu. Säg mig och säg mig och säg mig och säg var vi står. För jag vill ha en tro på det jag gör. Snart tar slut. Och jag vet att det vi bygger upp nu, det blir en dag det våra barn ska ha. Finns inget annat svar, frågorna som jag har. Finns inget annat svar, jag vill så gärna ha en tro på framtiden, en tro på Ja, välkomna hit allihop. Idag hade jag tänkt att vi skulle börja med låten Spektrum. Jag tror några av er redan har fått papper på den, men... vet ni vad? Jag springer och hämtar några fler kopior. Ni kan titta på den under tiden. Nej, ska vi sjunga med noter? Nej, jag är inte så bra på det. Men om du inte ska sjunga en ensemble kanske du inte borde vara här. Ja, men skärp dig, vem har frågat om din åsikt? Ursäkta mig, jag har faktiskt mest erfarenhet här så det kan vara värt att lyssna på mig. Ja, så jäkla unika är du faktiskt inte, vi är ju alla här av samma anledning. Alltså,
Maria, jag tror att det här kommer gå superbra. Jack tycker säkert att du är en toppensångare. Poängen är att vi ska göra det här tillsammans. Och jag tror verkligen att vi kan klara av det. När jag gick på Stockholms Performing Arts School så sa de alltid till oss att ni är inte unika. Och det gjorde liksom så att samspelet i gruppen uppnådde nya höjder. Och jag tror bara att vi måste tänka samma sak. Vi är inte unika. Eller jag menar bara att vi har olika åsikter och du är inte bättre än någon annan. Och jag vet... Ja, du, tack, du... det räcker så. Varför får du så mycket uppmärksamhet om jag inte är mer intressant än alla andra? Ja, det är ju inte direkt svårt att ignorera dig så mycket skit som du snackar. Okej, ta de här där, ja. Ta bara lite här, varsågoda. Så tänker jag att vi bara tar det och gör ett första försök helt enkelt. From the top. 1, 2, 3, 4. Följ med! Ja, men det låter skitbra. Jag tänker att vi tar det en gång till för sakens skull. 1, 2, 3, 4. Följ med mig. Nej, men det här kommer bli jättebra, lovar jag. Du, Jack, skulle jag bara kunna få prata med dig en liten stund? Tack. Alltså jag suger på det här. Nej men säg inte så. Alltså när jag lärde mig surfa, då ramlade jag gång på gång på gång på gång. Sen kom den dag när jag ställde mig upp och ramlade igen och någon fick simma efter mig. Det kom en haj och jag fick liksom kladda bort. Jag tror att det som Tess här försöker säga, det är att vi alla måste börja någonstans. Ja, men det är så himla kort tid kvar till premiären. Men du kan få öva med mig om du vill. Seriöst? Ja, det är ingen fara. Tack. Ja, ska vi repa sin 14? Ja. Flör, kan du hjälpa? Molly? Ja? Här på scen 13 här. Mm. Det är då vi ska dansa, det är eller? Då du och jag står längst bak, tror jag. Okej. Okay. Ja. Schysst tatuering. Ja, tack. Men vill du att vi ska öva på det här då? Ja. Ska vi testa? Ja, vi gör det. Okay. Gör det. Så jag står här. Okej allihopa, då sätter vi snart igång och dansar. Ni kan börja värma upp så länge. Oh my god, det är hon. Det är hon, det är hon. Jag har alltid velat dansa för henne. Hon är så bra dansare, ja, jag älskar henne. Hon är min största inspiration. Jag älskar henne jättemycket, fast alltså inte på samma sätt som du älskar henne. För jag, du vet, jag förrör ju män så att säga. Men va? Men, va? Men du, är ju, du gillar ju väl henne, eller? Jag trodde du var gay. Va? Gay? Jag kan inte vara gay. Jag är kristen. Okej, kolla. Jag förstår att du har inre konflikter. Och det har jag också haft. Jag har gått igenom allt det där. Men det var faktiskt en sak de alltid sa på Stockholms Performing Arts School. Att man måste alltid vara ärlig med vad man är. Det fanns faktiskt en tjej i skolan. Hon... Det kändes fel att tycka om henne. På många sätt. Dels var hon elak mot mig och hon mobbade mig. Och hon var dessutom en tjej, vilket strider hårt mot min tro. O helga Maria, du vet jag är en ärlig tjej. Genom livet går jag stolt och from. O helga Maria, du vet min tro är ren och sann. Mitt skild från simpelt folk jag har runt om. Så se mig Maria, när jag ser på hennes dans. Varför rör hon hjärtat mitt just då?
fel. Det som har hänt, det är ju hon som flammorna har tänt. Inte mitt fel, det är Guds hand. Han skapat ondska starkare än varje man. Jag ber dig Maria, beskydda mig från hennes kraft och släck den eld som bränner och förstör. Och på mina lektioner vill jag att ni målar en färg med era rörelser. Så vi målar och målar och målar och målar och målar. Oj William, ingen fara. Det kommer snart sitta. Det är lugnt. Jack och Flör, ni kan väl komma med och dansa? Du var kall och du var vit, inga färger på din hud. Du var naken, herregud. När jag först kom hit, du var kall och du var vit, inga färger på din hud. Tills du såg regnbågens Gud, följ med mig. Följ med mig och alla färger.
som stjärnor. Du har så tidigt. Ja, hejsan. Ja, det var några saker jag ville titta på i manuset. Ah, okej. Du, förresten. Men jag vill bara säga tack för att du är med. Det är ett helt nytt projekt för mig. Och jag kände att jag behövde någon som jag kunde lita på. Någon som vet vad jag gör på scen. Men såklart jag är här för dig. Tack själv för chansen att komma tillbaka på scen igen. Jag har längtat så efter att få stå på scen på riktigt och sjunga på riktigt. Men kan du fatta att det har gått nästan 10 år? Ja, oh, verkligen. Ja. Gud, tiden flyger. Du, alltså jag måste fråga, fick du någonsin höra från pappan egentligen? Nej, inte mycket. Kan man tänka sig. Nej, men seriöst, han var en jävla röv från början redan. Och så lämnar han dig ensam med barnet och låter din karriär gå i stöpet så fort det blir på allvar. Vi klarar oss bra utan honom, Lilian, ja. Gud, ja, Lilian. Hon blir väl 10 snart? Ja, hon fyller i juli. Nej, men du får hälsa på, hon pratar om dig hela tiden. Du, jag visste att vi ändå skulle kunna hitta tillbaka till scenen då. Vi la inte band på drömmarna. Ja, titta på oss nu. Nej, men du regisserar din egen musikal, Jack. Mina drömmar, ja, de blev aldrig av precis som jag hade tänkt. Hittade ändå tillbaka hit, tack vare dig. Nu har vi chansen. Du, förlåt, men jag måste faktiskt gå och träffa produktionsteamet. Aj, men vi börjar väl repa om en kvart eller så? Så vi ses. Vi ses. Kan
jag hålls fast eller faller. Ta mig genom galler och såren läkte sig. Hur stark kan någon vara? Min tro spek mig ej. Jag lyfte upp mig själv. Har mig tuvor högt. Jag var okrossbar. Hur stark kan någon vara? Redo att fånga dagen. Aj, aj, aj! Men gud, vad var det där? Jag tror det kom från morserna. Vad är det som hände? Vänta, vi måste ta det lugnt nu. Nu har det hänt! Va? De har hotat oss! Va? Kolla vad de kastade in genom fönstret! Är det okej? Nej, jag är inte okej. Jag är inte okej. Sätt dig. Va? Va? Vi driver vår stolta kultur och spottar på samhället. Lägg ner musikalen, det här är första och sista varningen. Hallå Jack, vad ska vi göra? Vi har blivit hotade. Alltså vad var det jag sa? Folk är så arga att de tar till våld. Vi borde aldrig försökt göra något som publiken inte bett om. Såg du vilka det var? Nej, jag såg ingenting. Men det spelar ändå ingen roll. De är redan lyckats med vad de ska göra. Men vi måste efter dem, jag går. Kom. Spring! Vad är det som pågår här inne? Jag satt på mitt rum och försökte meditera. Och så kommer den här negativa energin. Och jag tappar all min koncentration. Oj, vad har hänt med dig? Jo, hon har fått en sten i ögat. Det är vad som har hänt. Vi har blivit hotade. Alltså jag fattar inte hur någon bara kan kasta en sten för en show. Vem har kastat ett sten på henne? Jag vet inte. Vad är du? Vad är det som har hänt? Jag vet inte. Vad vet inte? Jag har inte klart. Alltså de hade moped, det gick inte. Vad berättar han om? Blivit hotade. Hotade av vem? Okej, vad gör vi nu? Ska vi börja repa igen? Ja, vi borde sätta igång. Är du seriös? Men det kan ju vara repa igen. Vad är det? Ska man kunna vara sig själv när de runt om en håller ner den du är? Finns inget mer att göra än att sitta still och se ditt liv gå isär. Nej! Men vem försvarar mig som står för sånt som annat folk vill trycka ner? De ber mig slåss för något ideal, ge mig kropp mer. Ger vi upp så där? Valet är väl mindre? Ska vi bara ge oss? Ska vi stå emot dem? Vad vill vi göra? Säg det nu! Hörd när man inget gör och aldrig håller läget spänt. Är enda möjligheten att dedikera 100%. Men det är så de ser oss. Ett bränsle för ett loss. Ska vi bara ge oss? Ska vi stå emot? Gång på gång går
går till attack. Ska vi bara ge upp offra allt vi gjort? Det finns ju hopp, eller? Vad säger Jack? Men säg något! Det är hoppet. Ska vi bara ge oss? Ska vi stå emot dem? Vad vill vi göra? Säg det nu! Musiken sitter där med och då ger den en chans. Men vem måste offra på och elda sig själv? Still, när drömmar rivs och vi sen aldrig får någon ro. Allt för ofta är man tyst, men någon gång så vill jag stå för min tro. Jag vill tro på en tid där man är fri och lever ut sitt sanna jag. Och för den tiden så är jag villig att utan tvekan slåss och spilla blod. Så går det ner. Ska vi bara ge oss? Ska vi stå emot?
Eller också kan ni sitta där framme nu. Nu vet jag. Check-up. Är Simon redo? Jag är redo. Akt 2, bandet. David. Vilken öra! Ja, gud vad det ser ut här inne. Vad var det jag sa? Vi måste lägga ner. Måste vi det eller? Eller det är nu som vi måste kämpa på riktigt? Alltså, jag visste att det här skulle vara svårt, men jag trodde aldrig att vi skulle få sådana hot.
Fast det här var jag sagt hela tiden. Jag fattar inte varför vi inte bara kunde gå på det traditionella. Jag klarar inte av den här stressen längre. Vi alla i det här rummet är hatade på grund av dig, Jack, och dina dumma idéer. Men snälla Kim, det är ju inte Jacks fel att vi utsätts för hot. Det är ju dem det är fel på. Men snälla ni, snälla. Det viktigaste just nu är att vi håller ihop. Annars kommer det att gå åt skogen. Ja, vi måste fortsätta fast kämpa. Fast vad är det du inte förstår? Är du på riktigt villig att riskera våra liv för att uppfylla din lilla dröm? Det är ändå ditt arv, Jack. Det är du som har sista ordet. Och vi följer dig. Vad var det hon sa nu igen? Måla en färg med dina rörelser. Alltså sluta håna henne. Fine, hon är kanske lite konstig. Men jag gillar den här hennes koreografi. Jag skojar ju bara. Spelar ändå ingen roll. Nej, vi är svaks i gamla tråkiga klassiska. Ja, men det kanske är bättre så. Va? Vadå? Varför då? Ja, men alltså har inte ni sett vad de har skrivit på Dagbladet? Nej. Nej, vadå? Varför skulle jag läsa det där? Det är folk som bara ska hata hela tiden. Jag med. Jag kan läsa lite kommentarer åt er så ni förstår vad jag snackar om. Okej då. Stick och brinn era jävlar. Förstör inte något vackert. Gör inget som ni kommer att ångra. Och sluta utrota gammal kultur. Wow. Aj, ja, så det kanske inte var så himla dåligt att vi la ner skiten ändå. Vadå? Det är ju inte vi som är problemet. Det är ju de som är problemet. Ja. Exakt! Jag tänker inte leva i ett samhälle där bara vissa får bestämma vilken konst som får finnas. Exakt! Precis, och det är ju lite spännande det som händer just nu. Alltså, jag la upp på Instagram att jag är med i musikal på Della Gabi-teatern och responsen på den är sjuk. Alltså, vissa skriver att vi är helt fantastiska. Och så var det någon som skrev, jag ska sticka kniven i hela bunten och bränna ner teatern till grunden. Men hallå! Men vi är ju kändisar. Men hur kan du tycka det är kul? Det är ju fett obehagligt. Ja, men slappna av, Hanna. Vi rör ju bara av. Vadå slappna av? Vi rör av. Tycker ni det som har hänt roligt? Nej, alltså. Det var ju lite tråkigt det som hände med Kim. Men det är ju bara en musikal vi ska sätta upp. Vad mer kan de göra? Vi ska inte sätta upp en musikal längre. Har inte fått det senaste manuset. De har ju tagit bort all sång och dans. All sång och dans? Ja, vi hade chansen att göra något episkt och sen så försvann den. Ja, alltså de har tagit bort allt som var fint för de är så himla rädda. Mm. Ja, det är verkligen synd att de tog bort dansen. För det är trots allt genom rörelse man når folk. Vad pratar de? I sång som berör folk, den är borta. Det säger du för att du inte kan dansa. Tova Bella. Tova Bella? Var har du hört det namnet? Spela inte dum. Låtsas inte som att du inte känner igen mig. Du kommer väl ihåg nunnan Maria? Nunnan? Nej, vadå? Är det du? Jag känner inte igen dig. Känner ni varandra? Ja. Ja, det är inte så lätt att glömma bort sin mobbare. Mobbare? Va? Vadå? Det är väl inte mitt fel att... Att du var som du var, så jävla manlig. Och du betedde dig som du var den perfekta tjejen i skolan. Men vänta lite, men vad är det ni två snackar om? Vad är det här? Vet du vad? Nu räcker det. Jag är så trött på dig. Du går runt här dagen och dag ut och tror att du är bättre än alla andra. Jag är så trött på dig. Och jag är framförallt trött på dig. Din tönt! Din jävla nunna. Du hör inte hemma här. Du hör hemma i kyrkan. Och du är hemma på en strippklubb så som du ser ut. Damn! Vad du emot mig? Du mobbade mig. Fattar du inte? Jag hade inte en enda vän i klassen på grund av dig. Du var inte ensam, men den läraren älskade dig. För att jag pluggade. Något som du också kanske borde ha gjort. Jag gjorde mitt bästa. Hur tror du jag mådde egentligen? Hur du mådde? Du mobbade mig i 5 år. Fattar du det? 5 år. Fattar du vad du har gjort med mig? Vad fan skulle jag göra då? Miss Perfect! Ditt vackra ord, dina perfekta! Nej, jag själv borde inte bry dig om hur någon annan ser ut. Okej, sluta! Jag förstår att ni har haft det svårt och att ni inte håller med varandra. Men ni behöver inte bli osams för det. Jag menar, det hjälper väl inte?
Och du, Maria, du borde väl tänka på den där regeln, den gyllene regeln om att man ska älska alla människor. Molly har en tatuerad arm. Det är syndigt i Guds namn. Molly, vet du vad som väntar dig? En träff med Satan, du kan hälsa han från mig. Hallå! Maria, du verkar ren som tvål. Men är det något inte Bibeln tål? Är det sex, synd, giftermål? Vi måste bränna dig och din familj på bål. Eller så kan vi vara rimliga. När du glömde hjälper det att nämna de understrukna orden Jesus sa. Det finns något som står över allt. Älskar din näste, älskar din näste, älskar din näste som firar allt. Älskar din näste, älskar din näste, älskar din näste som firar allt. Så förnuftig för en gångs skull. Vad pratar du om? Ja, men han menar att vi ska vara snälla och tycka om varandra. Tycker inte du att du har varit lite oschysst? Kanske, hon är ju bara sig själv trots allt. Precis då, varför det var så Gud skapade henne. Men min styrpappa brukar alltid säga. Styrpappa? Menar du att dina föräldrar är skilda? Ja, och? Well, i Bibeln är det ett stort nej. Det är ingen grej. Men för att din mor har skilt sig måste hon nog faktiskt dö. Hängas, piskas eller dränkas i en sjö. Du kan inte välja som du vill, vilka regler som hör till. Om du masturberar säger Gud att han kommer att behöva kapa din hand. Eller så kan vi vara rimliga. När du glömde hjälper det att nämna de understrukna orden Jesus sa. Det finns någon som slår över allt. Älskar din näste, älskar din näste, älskar din näste som firar allt. Älskar din näste, älskar din näste, älskar din näste. Säger att man måste förlåta alla och ge alla en chans, men jag börjar faktiskt tappa hoppet för Tova. Ja, alltså hon kan vara så himla taskig ibland. Jo. Jag menar alltså, vi är ju bara människor och vi är likadana som Tova. Eller jag menar inte att vi är som Tova, jag menar bara att hon också är en människa. Vi är människor. Ja, jag fattar, men hon lägger så himla onödiga kommentarer bara. Ja, i förrgår när jag skulle ta lite kaffe, då gick hon förbi mig. Och då var hon bara tvungen att fråga om jag verkligen skulle dricka det där, eftersom att jag redan har så himla vita tänder. Ja, men det är typ som när jag pratar om att jag har liksom dåligt självförtroende. Så sa hon att på grund av mitt dåliga självförtroende skulle inte jag få en roll. Och för att jag inte får en roll skulle jag inte vara med. Vilket kanske är sant, men alltså, fortfarande, hon är så himla taskig. Ja, det känns som att hon bara bidrar till dålig stämning ibland.
Ja. Det är så typiskt henne. Alltså, jag vet inte hur många gånger hon har sårat folk här. Men alltså, jag tror inte hon gör det med anledning. Jag tror att hon kanske mår dåligt. Ja, alltså, jag tänker ändå att folk som är bitchiga är oftast bitchiga av en anledning. Ja, men hur ska vi prata med henne? Hur ska vi övertyga henne? Att... Ja, jag vet inte. Men jag har en idé. Du har en idé. Kom. Att om vi gör så här, vi liksom försöker se om henne. Hej Tova. Oj. Hej. Vad gör ni? Vi skulle bara prata med dig. Vill du sätta dig ner? Ja. Okej. Ja. Det är så här att vi upplever ibland att du är oschysst. Att du beter dig på ett oschysst sätt och att du sårar oss. Vadå? Vad menar ni? Du vet vad vi menar. Du säger taskiga kommentarer om hur vi ser ut och hur vi sjunger och dansar. Det är inte schysst. Fattar inte du att du sårar oss? Grejen är ju så här att vi vill ju vara dina vänner, Tova. Precis. Inte dina fiender. Kan du inte berätta varför jag gör så här? Snälla. Vi vill bara hjälpa dig. Hjälpa mig? Det verkar inte riktigt så. Jag hörde nu prata om det förut. Det om något är oschysst. Jag försöker faktiskt mitt bästa. Men det är inte alltid så lätt.
Tja. Hej. Hej. Hur är läget? Jo, men det är bra. Jag tycker bara att det är tråkigt att det inte blir någon sång och dans. Och alla är så jävla fega. Jo, verkligen. Så vad var det som hände? Ingen vågar ju stå för någonting längre. Nej, jag håller med. Vad är det där för något? Vadå? Ja, halsbandet. Jaha. Fått av min mamma. Okej. Okay. Hon var också dansare. Hon vågade verkligen stå för det hon trodde på. Hon skulle aldrig varit med i den här skiten. Men hörru, du får inte ge upp nu. Jag vet och jag vill ju inte det. Jag vet bara inte vad ska vi göra? Jag är inte ge upp i alla fall. Du vet, du frågade om min tatuering innan. Och så här var det. När jag var 20 så åkte jag till USA ett år. Och så jobbade jag på en solrosplantage. Ja, därav solrosen. Och det var alltså på riktigt det bästa jävla året i hela mitt liv. Och sen dess har jag bara bestämt mig för att jag aldrig ska göra något som jag inte tycker är kul. Eller som jag inte mår bra av. Fattar du? Så du tror att vi kan klara det? Nu jävla kör vi. Knockat förut, rest upp innan det är slut. För innan klockan ringer ut, bara skrik. Jag kan inte få egna ben, för jag är inte särskilt igen. Och jag vågar ta min plats på scen. Kom igen! Okej! Nu jävla kör vi! Upp och ner. Det här är början på något mer. För du, jag vet din hemlighet. Jag svär. Ja, det kan du svära på. Men då får du inte gå. För jag rev ner min mur igår. William. Okej. Nu jävla kör vi. Livet, kom och ta mig. Följ mig på Instagram, jag heter Red Villeman. Där finns det galna bilder, min sann Malin. Jag är född av stormen och pappa bar på uniformen. Mamma sa ju något jag aldrig klarar av. Okej. Världen är grym och full av svin. Det känns så sjukt att se det gå förbi. Jag vet att det är tufft att alltid vara snar. Men jag lovar dig min vän, I always got your back. Okej. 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 Jävla kör vi. Kom igen, kom igen, kom igen. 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 Kom igen, kom igen, kom igen.
och målar och målar. Men nej, vi ska inte ha någon dans mer. Men Olivia, är du helt säker på att vi inte kan få dansa lite? Okej, okay, gänget, då tar vi och testar den här spektrumscenen i omskriven form. Ja, men bara från början. Jag tror vi hade träning i bakgrunden, familjen på sidan och så var Tim och betjänten off stage. Alla redo? Varsågoda. Vi är klädda i grå. Nej. När han kom hit? Ja, när han kom hit. Jag var naken och vit. Ingen färg på min hud. Jag var naken. Jag var naken, herregud. Åh, syster min. När jag först kom hit, du var kall och vit. Tills du ser... text. Regnbågens gud. Tills du ser regnbågens dud. Gud, gud, gud. Tills du ser regnbågens gud. Han är vacker, men du är för blek för honom. Och så kommer betjänten in. Mina damer och herr. Mina damer. Här kommer han. Han som har kommit för att få, för att ge, för att träffa sin älskade. För att få träffa sin älskade. Åh, oh, i blå kläder. I blå kläder jag klätt mig med havet i min famn. Med havet i min famn. Håller dig mjuk och varm. Anna, vi? Ja, förlåt. Vi är klädda i grått med metall på vår tunga och silver i vår lunga. Vill du gifta dig med dig? Vill du gifta dig med mig? Fleur, vi är mer som kompisar. Alltså, jag känner inte riktigt så för Tim. Dig. Tim, pjäsa. Jaha. Vill du gifta dig med mig? Klart jag vill. Så alla tillsammans. Följ med mig. Och alla vänner tänds i dig. Åh, vi lyser. Du kommer aldrig att vara rädd igen. Det är det du nu. Vad är det här? Jack, jag tackade ja till dig för att rollen du erbjöd var stark. För att jag fick sjunga, pusha gränser. Du gav mig chansen att stå för mina idéer, Jack. Nu är låten borta. Det är bara tomma ord kvar. Så här feg kan du inte vara. Jag kan inte vara med om att jag inte tror på Jack. Hörrni, det är jättebra. Fortsätt så. Jenny, Jenny, vänta! Okej. Jättebra. Det här var skit dåligt. Ingen har koll på sina repliker. Och finns det någon som sa någonting men inlevelse? Hallå. Hallå. Förutom våra två träd. Men herregud. Okej. Vi tar väl en bit igen. Vad säger som från att Tim går ner på knäna? Vi är klädda i grå, med metall på vår tunga och silver i vår lunga. Vill du gifta dig med mig? Klart jag vill. Alltså, förlåt, men vad betyder allt det här? Det är gamla uttryck. Fortsätt läsa nu. Okay. Ja, men herregud, Jack. Hon måste väl förstå vad det hon säger? Jonna, vi har fortfarande mycket text att ta oss igenom. Vi tar om de där frågorna efteråt. Hur kan du låta oss jobba så här? Först ändrar vi hela manuset och sen kan vi inte ens ta itu och jobba mer ordentligt. Ja, vi nu har så himla lite tid. Varför kan vi inte göra det vi gjorde från början? Musikalen! Du vet exakt varför vi har varit tvungna att ändra. Nej, det vet jag faktiskt inte. Allt jag ser är folk som hatar och trycker ner oss. Och vad gör vi åt det? Ja, vi viker oss bara och välkomnar det hatet. Jag trodde att vi skulle stå upp för våra idéer och det vi tror på. Ska vi bara ge upp? Är vi så fega? Nej. Jag tror att det är så. Vi ska...
behöver frisk luft. Vi tar en paus. Hur länge då? Rest av dagen. Gå? Men vadå? Vad ska vi göra nu? Han bara gick nu. Men vad hände? Vadå, vad ska vi göra då? Ni hörde honom. Jaha, okej. Ja, okej. Fine. Jag vill också en paus. Hej mamma. Hej. Ja. Det går väl sist så där. Ja, vi har ändrat så himla mycket med manuset nu och folk som är rädda och splittrade och det är liksom bara. Ja. Ja, jag vet att det är en tuff bransch. Nej, jag tänker inte söka ett vanligt jobb istället. Ja, jättebra. Men jag måste faktiskt lägga på nu. Hej då! Vad gör jag nu? Jag har ofta drömt om en plats långt bort där de möter mig och säger väl. Att gå under nu, för jag vill ju få leva ut min dröm, men jag tvivlar på att jag kan klara av det. Blir rädd och då står jag vid ett val värt varenda. Min långa väg, bara jag får veta vem jag är och vart jag hör. Hej, hur är det? Oj, förlåt, jag trodde bara jag var kvar. Oj, nej men jag glömde min väska bara. Men hur mår du? Jag vet inte. Jag vet inte om jag klarar av det här längre. Alla verkar bara ge upp på det vi stod för och jag står kvar själv. Inte ens min familj tror på mig. Jag men vet jag inte om jag tror... själv gör det längre. Men jag tror på dig. Ha. Alltid sett som en som inget kan. Alltid fått en chans att få bara bra. Men de har fel, för inom mig finns det något som väntar på att slå och blomma ut. Och jag kämpar på, men jag vet jag klarar av det, fast det kan ta tid. Vet jag vad känner dig. Jag har också alltid haft svårt att tro på mig själv. Men du har alltid fått mig att må bättre. Tack, men jag känner ofta att jag måste stå upp för andra runt mig och för mig själv. Men helt ärligt är jag inte alltid så stark. Liksom. Vet du vad? Du har faktiskt fått mig att må bättre varje gång du säger vad du tycker. Oavsett vad alla andra tycker. Mm. Du är så stark. Du ska inte sluta vara det. Vad snäll du är. Ja, men du behöver inte vara stark för dig själv heller. Vi måste väl hjälpa varandra, eller hur? Ja, det är sant. Kom igen. Tack. Så jävla snäll. Jag är ung och stark, men jag vet jag klarar. Fast det kan ta tid.
Hej. Gud, vad kul att du alltid är så glad att se mig. Jag jobbar. Vad vill du? Prata med dig. Det är inte rätt tidpunkt nu, Tess. Jag har jättemycket att göra. Det är snart premiär, det vet du. Men det finns ju mer i livet än att jobba. Och ja, intressant att du säger det. När var det sist du kämpat för något? Men måste man alltid kämpa? För du kämpar hela tiden och du ser inte särskilt lycklig ut. Hur visste du att jag var här? Jag frågade Jack. Jag lovar, en vacker dag kommer jag att strypa den mannen. Vet du vad? Det kan jag hälsa honom. Jag kan skicka ett mejl. Hej Jack, hoppas du mår bra. Vill bara låta dig veta att din soufflé vill boka in ett möte. Soufflé? Att din soufflör vill boka in ett möte med dig för att ta livet av dig via strypning, MVH-test. Är ironi din grej nu? Snälla. Tess, jag bär dig. Kan du lämna mig i fred? Flör, varför släpper du inte in mig? Ser inte du att jag försöker ställa saker till rätta? Till skillnad från dig försöker jag i alla fall. Släppa in dig? Du behöver inte mig. Ingen i familjen bryr sig om mig. Du har alltid fått allt uppmärksamhet. Tess är så rolig. Tess är i Australien. Du borde mer vara som Tess. Det enda jag har är mitt jobb. Du bara förstör för mig. Och detta du gör sedan. Sen din pappa så upp kontakten med dig för att leva med sin nya familj i Frankrike. Dra inte i och nom i det här. Men jag säger bara sanningen. Du säger hela tiden att det är jag, men det är en lögn. Jag förstår att det inte alltid har varit lätt för dig. Men du kan inte alltid ta mina framgångar som dina misslyckanden på grund av något som jag inte ens haft något att göra med. Inte haft något att göra med? Förlåt, men om vår mor hade inte träffat din far, då hade jag bott kvar i Frankrike. Hade jag haft kvar mitt liv och mina kompisar och inte varit tvungen att flytta hit som tonåring och aldrig passa in. Vet du hur det känns att känna sig utanför samhället? Vet du hur det känns att känna sig utanför sin egen familj? Nej, det vet du inte. Såklart inte. Men du kan ju seriöst inte mena att det är mitt fel att de blev ihop. Jo! Nej! Du har ett sätt att glida runt som alltid slutar i succé. Jag kämpar på och gör så gott jag kan, men ingen verkar se det. Att du har flytt, det ger mig brutt spår av silver i mitt hår. Sen kom en röns jag väntat länge på, röns som inte alla får. Jag blev rädd att du skulle förstöra allt för mig. Men utom dig är världen distan, lilla syster, inte samma grej. Och det är du, och det är jag. Och jag kan inte riktigt minnas hur det var. Innan den dag du kom och stannade kvar. Och jag vet. Jag vill den man är var, är ingenting man har. Men du är min. Sen jag var liten är det du som är min förebild. Och jag vet jag kan vara jobbig, klänger på dig fast du inte vill. Finns ingen annan som stör mig. Det finns ingen värld jag kan tänka mig där vi två inte har varann. Så det är du och det är jag. Och jag kan inte riktigt minnas vem jag var innan den dag jag kom och stannade kvar. Och jag vet jag
inte, jag vet inte. Ja, men du lyssnar ju typ aldrig. Du lyssnar inte heller. Vi kanske är mer lika än vad vi tror. Nej. Så det är du och det är jag. Och jag kan inte riktigt minnas hur det var innan en dag du kom och stannade kvar. Det är verkligen ingen aning att du kände så. Jag såg bara mig själv, förlåt. Jag lovar, jag ska försöka bli bättre på att kommunicera med dig. Och vi måste vara ärliga mot varandra. Absolut. Alltså jag kan börja. En gång när jag var 14 så snodde jag ditt röda läppstift. Jag ljög när jag sa att Jean-Claude är ett fint namn om du någonsin skaffar barn. Och det kan ha varit jag som repade dörren på din bil. Och det där är verkligen inte din färg. Kanske inte är full ärliga. Okej? Okay? Hur går det med manuset? Jag kan hjälpa dig på om du vill. Tack snälla. Kom. Mina damer, det kommer en karl som har rest dag och natt för att få träffa sin älskade. I blå kläder jag klätt mig med havet i min famn. Jag håller dig mjuk och varm. Vill du gifta dig med mig? Ja, jag vill. Vi är klädda i grå, med metall på vår tunga och silver i vår lunga. Följ med mig. Åh, alla färger tänds i dig. Åh, vi lyser. Du kommer aldrig vara rädd igen. Kära publik, vi vill tacka er så hemskt mycket för att ni kom ikväll. Och vi hoppas att ni har varit underhållna från början till slut. Nya föreställning kommer utan överraskningar. Den känns gammal och platt. Denna föreställning är helt utan stil och finess. Skådespelarna känns stumma och dialogerna är ihåliga. Det finns en vilja som tyvärr inte når några större höjder. Nej, får jag läsa det där? Här, varsågod. Att något så platt får spelas i denna tid gör att man på riktigt är orolig för teaterns överlevnad. Snart är det ridå för Gardinteatern som kanske borde byta namn till Gardinteatern. Vad fan är det här?
Ja, det verkar inte spela någon roll vad vi gör. Hur mår du? Nej, det är inte bra. Jag ser ingenting. Och det är lika bra det. Jag fattar verkligen inte var allt hat kommer ifrån. Jävla skitteater! Skål för en riktig jävla skitteater! Ska vi shotta? Ja det ska vi. Ja då! Jag kommer tillbaka. Skål va? Oh, ja. Kom tillbaka. Ja. Hej. Ah, hejsan. Har kommit för att se världens sämsta regissör? Va? Har kommit för att se världens sämsta regissör? Va? Vad sa du? Vad sa du för något? Kan ni snälla stänga av musiken? Fan, allt jag gör suger. Nej, Jack, säg inte så. Nej, men det är ju sant. Nej, men Jack, du gör inte det lätta. Du kommer lösa det här, det vet jag. Snällt sagt, men fan alltså. Vi försökte anpassa oss och ja, vad gör vi nu? Men det är liksom... Är det någon som känner att det luktar? Vad är det som luktar? Det brinner! Vad ska vi göra? Hörni, hämta vatten nu på en gång! Hämta vatten! Forma ett led! Jag tror att det är släckt nu! Vart är Tess? Det är så mycket rör! Ja! Är det säkert att det är där? Vilken tur! Okej, det är släckt! Halleluja! Helvetes jävla skit! Finns någon mer som kan gå fel nu? Nej men fint! Nej! Du, Jenny, vad var du skulle säga? Ja, vad man än gör så kan det gå åt helvete. Ja, det har du fan rätt. Du, Jenny, du har haft rätt. Jonna, du med. Alltså, ni alla har haft rätt. Fan, förlåt, det är så mycket jag har gjort fel. Men det är så mycket jag vill göra rätt också, göra om. Hörrni, kan jag få en andra chans att faktiskt göra det vi vill göra? Ja. Att stå för det vi tror på, att sätta upp en musikal på Della Gardin... Nej, på Nya Gardinteatern. Eller, vad säger ni? Att få kritik. Sluta upp, de sa, för i show passar inte vår stad. Gå din väg, de sök, ingen kan älska den du är. Jag tänker inte lyssna på dem mer. De kommer le när vi de ger en riktig musikal. De sa mig med ett eget ord. Så där jag är dam, jag är frigjord. Jag är i vän, modig. Jag är den jag ville bli. Här är jag. Jag står för den jag är. Deras hot är inte något besvär. Inte rädd att bli den. Och att gå min egen väg, här är jag. De har sagt att jag är fel. Så kom och slå allt ni kan. Jag kommer resa mig ändå. Spränga gränser.
Jag tycker vi ska ge dem ännu mer. Vi kan bara, vi får göra det. En riktig musikal. Såra mig med att tänka ord. Struntar jag i dem, jag är fjord. Jag är stark, jag är fri. Jag är den jag vill bli. Här är jag. Jag står för den jag är. Deras hot är inte något besvär. Inte rädd att bli sedd. Precis som den jag är. Här är jag. Jag är dem, jag är frigjord. Aldrig gömma mig mer. Jag är den jag vill bli. Här är vi. Jag står för den jag är. Den jag är. Deras hånd är inte något besvär. Deras hånd är inte något besvär. Inte rätt att bli sedd. Precis som den jag är. Här är jag. Tack för ikväll! Ge dem en stor applåd!